Vi ska börja med att ta vara på svampen. Picklade svamp. Ja, picklade trattkantarell ska vi göra. Och vi ska börja med att förvälla svampen. På med en platta, i med svampen och all vätska ska dras ur därifrån. Och sen ska vi koka upp en lag. Allting ska ner i en burk med tätslutande lock. Det här håller cirka 1 månad i kylskåpet. Men jag tror nog att man kan få den att hålla lite till om man tar i en skvätt Atamon, för det då gör att det konserveras lite längre. Så jag tänkte att det åtminstone kunde få hålla ett kvartal. Och det här kommer bli jättegott att ha till kött, tillbehör, till något grillat, kanske något vilt. Jag tror det kommer funka på det mesta. Kanske en hamburgare, vi får se. Men först ska vi låta svampen svettas ur i en torr stekpanna. All vätska ska försvinna. Och ska jag tänka mig att det är många som tänker, varför har du inte i salt där? Nej, det ska jag ha i lagen. Fast vi har kommit halvvägs in i november så finns det fortfarande trattkantarell att plocka där ute. Det är lite kallt på nätterna så, men det är skyddat i skogen, ligger löv överallt och så. Så imorgon eller någon annan dag, ja i närmsta dagarna, vi har tänkt att vi ska ut och plocka mer svamp. Vi får se. Det här krymper riktigt rejält. Det här var vi ute och plockade förra helgen, söndags. Lägget i kylskåpet funkar jättebra. Ja, tanken slog mig bara att man kanske kunde pickla svamp, så jag googlade lite och visst, det finns recept precis överallt hur man picklar och smaksättning och en del av chili, det funkar. Men jag tänker göra det så neutralt, naturellt som möjligt och det här kommer bli gott, det hoppas jag. Jag har aldrig smakat picklad svamp tidigare. Men det stod att man skulle förvälla den och det här är ju förvälla. Jag kan tänka mig att man torkar, ja det är väl också om det är förvällning, jo men all vätska är borta. Det borde ju också funka att göra på torkad svamp, raka vägen ner i lagen. Den kommer i sig expandera. Här någonting vänner, kära tittare. Jag tror nog att vi kan ta bort stekjärnet från plattan, för det blir inte bättre än så. Och vi byter ut den mot en gryta, kastrull. Vi ska koka lag. Jag har vatten här, ska vi se. 1,5 deciliter. Ättiksprit 12% i 1,5 deciliter. I med denna strösocker. 1 deciliter. Och här kommer saltet in 1/2 tesked. Så det här är i sig en tesked så vi försöker ta då, där har vi ungefär halva. Där. Och då ska då sockret lösas upp. Ta en visp och tjoffa runt så att sockret löses upp. Och nu skulle jag öka den där hållbarheten så vi tar i en liten skvätt Atamon. Det ger ingen smak alls. Så vi tar i en tesked. 1/2. Så. Och vispar runt så. Nu ska vi då sätta allting i en burk. En ren burk som man kan sätta med tätslutande lock. Svampen. Ja, den som jag förvällde. Det här måste vi låta bli kallt innan jag testar. Jag är supertaggad på att veta hur detta smakar, så den får jag åka raka vägen in i kylen och sen får vi göra en liten test. Så, all svamp ska ner. Och så häller vi på lagen. Så någonting. Och så sätter vi på ett lock. Ställer vi den här åt sidan
Den ska bli kall innan vi testar. Den picklade svampen. Ja, picklad trattkantarell, det är klart. Vi ska ju smaka. Men låt mig presentera picklade trattkantarell. Ja, då ska vi smaka av den tycker jag. Skrivande stund, det här är premiär för mig. Ja, här längst ute. Riktigt gott, jag lovar er. Sötma, det är lite sura från vinägern eller från ättikan. Och perfekt tillbehör. Jag undrar vad man kan ha den förutom kött och korv. Det mesta tror jag. Ja, men tack för att ni kollar på min kanal. Jag hoppas verkligen jag idag på ett eller annat vis inspirerar er till att pickla lite svamp. Inget konstigt alls. Så ses vi i ett kommande klipp, jag lovar. Ni får ha det. Tja!